Anledningen till att jag trivs bra i min roll här i Jönköpings kommun, det är för att det finns stora möjligheter för mig att utvecklas, inte bara som fysioterapeut, utan jag kan finnas till i många andra sammanhang. Att möta upp patienten i sitt hem, det har stor betydelse för behandlingen för mig som fysioterapeut. Därför att jag tillsammans med patienten kan sitta ner och bygga upp en realistisk målbild och vi kan tackla den problematik som finns i hemmet. Det blir en autentisk miljö för patienten. Ett starkt minne som jag har, det är med en patient som kom till mig med ganska låg framtidstro. Vi jobbade mycket tillsammans under flera veckor och vi hittade potential hos henne som vi förstärkte och förbättrade. Och hon gick härifrån med en väldigt positiv framtidstro och övervann många av de här problematikerna som fanns. Så detta är ett minne som jag tänker på och gläds väldigt mycket åt.